Fridolin. Fridolin. Han är så fin. Åh, Fridolin. Han är så fin. Och ganska snygg. Så. Då var det dags att köra igång Miljöpartiets årsmöte nu då. Och nu när jag har blivit av med den där citatfabriken Romsson och fått en icke-dock istället. Ja, men då ska vi nog få fart på grejerna och så vänder vi opinionen i ett sky. Ska bara se så vi har allting klart. Försäljningsbeslut på Vattenfalls tyska brunkol. Check. Värdelösa utsläppsrätter för 6 miljarder för att lugna väljarna. Check. Trasiga vindkraftverk överallt. Check. Beslut på att fler kärnkraftverk faktiskt får drivas vidare. Check. Och så språkar Gustav Fridolin. Och det var ju jag det. Ja, men vad bra. Då kan vi köra igång här. Välkomna hit allesammans. Men är det bara ni här? Vad är vi alla då då? Ursäkta mig. Ja? Du med dammvippan. Alltså, vad är alla? Ja, vadå? Du menar liksom dina väljare? Ja. Hela gamla Miljöpartiet minus mig? Ja. Ja, då har jag antingen fått sparken eller bara börjat rösta på Centern eller Vänsterpartiet istället. Ja, förutom Alice Bakunke, men hon smet precis ut genom dörren där uppe. Hon är på casting på SVT för jobbet som nybord i bombadraken. Ja, men det är ju liksom inte så många miljökämpar som röstar på ett parti som pysslar med brunkol, blyfärg, restriktiv flyktingpolitik och kärnkraft, va? Ja, fast vi är emot allt det där som du sa. Nu är det så här att ni har suttit i regering med sossarna i 2 år och röstat för och beslutat för allt det där. Så alla drog! Vad ska jag göra då? Alldeles ensam! Fast jag har ju dig förstås. Och min snuttefil. Hörru lilla bubben, kom jag och sätt dig här borta. Så ska vi sparka igång orkestern och så ska du få höra hur det här egentligen ligger till, förstår du? Kväll i juni, när studenter gick på barn och sirenerna de blomma, fast den kvällen det var ett sval. Och de åkte utan bälte ut i morfars cabriolet, sjöng att vi har tagit studenten och fick fan var vi är bra. Bovar rånan några tanter, men det sket polisen i
Vännerna blev ledsna, deras dag den var förstörd, trots att kvällen den var vacker och helt utan nederbörd. Ska man inte ens få åka till studentbal denna kväll, körandes i promenadtakt utan att få moderskäl. Vår polis så stolt och blå, står visst hand i hand med buset, för de jagar små studenter medan knarkar tar en sil. Mormor Agda får ingen hjälp när någon slingel tar hennes väska, men de lyckades att bönfälla en tonåring i bil. La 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 la. Jag äter kött. Jag är en sån där köttätarian, ni vet. För det känns moraliskt rätt för mig att vara det. Men ni får inte få helt fel uppfattning om mig nu. För det är inte så att jag tycker att grönsaksätande människor är dåliga människor. Utan jag tycker bara att de är fruktansvärt hemska. Plantor ger oss syre. Så varför skulle vi inte äta dem? Jag skulle aldrig någonsin kunna äta en planta som har blivit ditplacerad mot deras egen vilja. Och vet ni hur farligt det är med rådjur när man är ute och kör bil? Om du inte dödar och äter upp rådjuret innan, så betyder det samma sak som att du vill att människor ska hamna i bilolyckor. Världen skulle bli så mycket säkrare plats om vi bara dödar alla djur som skulle kunna vara orsaken till att vi hamnar i bilolyckor. Och visste ni dessutom att späckhuggaren är mer spirituellt utvecklad än människan? Och de äter bara säl. Kött! Sitter ni broccolianer här ute och tänker, och vad har det med mig att göra då? Jo, ska jag berätta att det här, kött, är den mest spirituellt utvecklade dieten. Så därför tycker jag personligen att vi ska äta mer sibiriska tigrar. Så att de på så sätt kan fortsätta leva genom dig, dina barn och framtida generationer. Tigrarnas bästa chans för överlevnad är genom att vi dödar dem. Och sedan äter upp dem så att de kan få fortsätta leva genom oss. Så att vi blir mer spirituella. Som späckhuggaren. Jag äter kött. För jag bryr mig om planeten. Tack. Som har flugit rakt in i vindsnurrorna på Gässlingegrunden. Så må jag ha på ynglet ungefär då. Fast det är alltid värre att krocka med något som rör sig förstås. Det är det ju alltid vad han säger på. Men du, snälla Freda, borde få en sätt här med din läckra lilla rumpa. Och så berättar du allting för din BFF. Vad är det? Nej, du vet att jag har ju gått på en sån här då, sinnessjuk, argesmodig detox fastedieta. I en hel vecka. Du vet att jag aldrig känt mig såhär koks som jag gör nu, och det var inte riktigt så jag hade tänkt att det skulle bli. Du vet att jag är så jävla hungrig så att kajorna utanför stadshotellet, du vet, de är som flygande piroger så här. Och han är va? Ser inte han ut som en kebabrulle där? Det var nog bara andedräkten som lurade mig lite. Det var väldigt gott. God lukt.
Du, jag gick faktiskt på en sån här detox i höstas med raw food och nyslungad juice utav rödbeta och gulbeta och blåbär och vitkål och grönkål. Och sen kan det i för sig ha slunkit ner en och annan pink lady, kanske någon gröna hissen. Du, jag mådde toppen hela tiden. Jo, lite som en regnbåge också faktiskt. Lite logiskt. Nej. Du vet att det där är inget för mig. Grönkålsnacks. Va? Nej. Vitaminboosterjuicen. Chiapuddingar och frökenäckebröd. Va? Jag vill inte träna chattelballs och kål och tabata. Nej, jag vill bli som min idol. Okej. Okay. Ja, jag vill ju liksom träna hos henne. Med henne. För henne. Jag vill gå på bootcamp. Inte Tabata bootcamp. Utan Tabita bootcamp. Jag vill ha transfetter, nikotin och alkohol. Jag vill stå i köket. Röka under fläkten. Medan jag mig tatuerar ormen på min arm. Jag vill inte träna armar, rygg och knäna. Jag har faktiskt funnit friden. Nu så kan jag bida tiden. På Tabita bootcamp kan jag vara den jag är. Tack. Nu så höjer jag mitt glas ut i handen. Man precis när jag var färdig, då sprätt man ut hela
mjölk ut istället. Så allt mjölk åkte ut på golvet igen. Nej! Ja! Två hinkar mjölk är nog för att du ska få gå över på en ren Explorer-diet, va? Men förklara människa, vad hände? Ja, men jag hittade en timme repstånd kanske och bara fast det andra benet och så nu ges mig kanor ändå inte sparket till den. Men precis när jag var färdig kom den här svärm med flugor runt brända så sprättade till hennes fansen istället så är den rare mjölken åkt ut på golvet igen. Ja, men dra ända in i Österdägen, vilket oflyt. Men Göran, tre hinkar mjölk. Det är ändå nog för att du ska få sitta här och dricka Chateau Gökhöjden som en alkad jäkla innan du. Oj. Det är en tigrejare i vandringsvarsgården. Jag vill förklara då, vad händer? Ja, men det fanns ju ingen rep i laggården. Så jag ryckte på mig livremmen och klättrade upp en pall för att binda på brända svans i takbjälke. Och när jag stod där så rasade blåbäxlarna ner. Och där stod jag och knöt en brända svans bakom hennes gigantiska åttekassell. Och då, Walter, kom frugan in i laggården.